Hej! I den här filmen så vill jag ge dig mina tre viktigaste tips för att du ska kunna komma igång med ditt skrivprojekt. Kom ihåg att om du vill höra mer av mig och mina tips så klicka på prenumerera och på den lilla klockan här nedanför. Då missar du ingenting av det jag har att komma med. Imorgon så startar jag upp sommarkursen Skriv bok i sommar, och den första veckan riktar sig till dig som vill komma igång. Antingen så har du försökt många gånger men inte kommit igång, eller så är det bara wow, nu är det dags. Och i den här filmen så kommer du få se mina tre bästa tips för att du ska komma igång den här gången. Det första tipset, det handlar helt enkelt om att bestämma dig. Ta reda på varför du vill skriva den här boken och bestäm dig för att göra det. Om du nu tänker, det har jag gjort förut, så häng kvar, för då kan nästa tips vara någonting för dig. Nämligen, sluta självsabotera. Allt det här som vi säger med att vi inte har tid, att vi inte vet vad vi ska göra, att vi inte kan, att livet kommer emellan och jordens tusen alla ursäkter, det är bara att självsabotera. Alltså att sabotera för sig själv, att sätta upp hinder för att du ska kunna göra det du vill. Så den bästa tjänsten du kan göra dig själv är att sluta med det och att istället börja stå upp för dig själv och ditt beslut att skriva den här boken. Tips nummer tre, det handlar om att sluta krångla. Det är en sak som jag märker ofta, alltså att man börjar ifrågasätta en massa saker. Sluta krångla, gör snabba beslut och välj de enkla valen. Det kan handla om att fundera över var, vad och hur du ska skriva den här boken. Istället, välj det enklaste. Är du van med Word, välj Word. Välj att bara öppna ett dokument i Word och börja skriva om vad du vill skriva. Voilà, och du är igång. Så det var mina tre tips för den här gången. Och för dig som vill lära dig att göra en enkel plan, för nu är du faktiskt redo för det. Om du gör de här tre sakerna så är du redo att börja sätta upp en plan för ditt kommande bokskrivande. Och då finns det en till film här på kanalen som heter En plan för bokmanus. Den kan du söka upp. Jag lägger också länken i informationen under filmen. Vill du ha fler tips? Då vet du att du behöver klicka på prenumerera här nere och den lilla klockan bredvid. Och då kommer vi att ses snart igen. Och du, om du gillade det här tipset eller har någonting som du vill säga mig, klicka gilla här nere och skriv en kommentar så hörs vi snart igen. Då blir jag jätteglad. Hej då!